God afton mina vänner, jag heter Peter Asöballerant och på den här fantastiska måttlig regniga dagen i Petalax i Finland kommer eleganten ifrån landet och hålla en stor svinballe-runkaballe-konsert, jajamän. Nu ska vi se här, vi börjar vandringen mot, ja, vad fan är konsertplatsen nu då? De säger att det ska vara i källaren, men vilken jävla källare? Ja, det är ju förstås här, mina vänner, som Jeff Medusa, den så kallade Jeff Medusa, kommer att hålla konsert rakt här inne i kattfanshålet. Ja, vi fortsätter vandringen. Ja, det måste ju vara här någonstans. Jag ser inget folk än. Jag antar att de redan är inne. Jag vet inte helst när showen ska börja. Vänta, nu tror jag ser någonting. Jaha. Nu ska vi se. Jeff Medusa live i källaren on stage. Ruggaballe show, svin show, ja. Ja, jag tror vi har hittat det, mina vänner. Någonstans ute på landet i Petalax kan man höra lärkorna och deras berömda sång. Runga! Ja, och den här sången kan höras flera kilometer bort, sägs det, enligt ornitologerna. Kik! Runka! Och nu stunden jag väntar på. Nu kommer legenden som kallar sig och myten som kallar sig Jeff Medusa. Österbottens främste Eddie Medusa tributartist. Nu så kommer Ruggarballen. Ja, här kommer han. Vi kommer nästan i extas. Men varför? Jag ska inte mig kräva utan ni säger svänger i dag. Jag bara full i lacken men jag ska vara till andra bra. Man bara om den så den blir blå. Och nu är jag här jag som satt i en blå. Nu är jag färdig och det är en jävla kärra och gud. Nu! Jag är för fan vatten! Kaffe i botten!
nu drar vi igång. Hej! Sola i norra och kvällen är lången. Läggasen i botten, nu drar vi igång, nu drar vi igång. Nu ska vi ha ett jävla hålligång i striden och sommaren är slut. Ja! Ja, jag kan höra applåderna tydligt. Välkommen till, vad fan kallar vi den här showen? Välkommen till Medusa-showen som vi har här i källaren, i min varma farfars källare. Ja, mycket trevligt. Vi kommer att spela lite kukfina visor här, mina jävlar. Som ni era kuksugare där hemma ska lyssna på. Jajamän. Så kommer vi kanske att köra lite egna låtar här. Mina fina låtar som ni borde känna till vid det här laget. Om ni har prenumererat på mig, herra jävlar! Så, ja. Då kommer jag spela lite fina visor på min gitarr här. Och så ska vi också sjunga... Ja, vi kan sjunga kända Eddie Medusa-klassiker. Och så kan vi spela lite ovanligare som ingen annan jävel har vågat göra covers på. Vi ska hålla på ett tag. Jag tycker som så att vi håller på tills vi svimmar och inte orkar stå på scenen mer. Vi ska hålla på där vi alla är nakna och hänger med ballekuken ut här på scenen. Ja! Så jag ackompanjerar mig själv också med Bailey. Och så har vi whisky! Låt mig höra alla skiten där som tittar på den här skiten. Kan ni säga whisky? Whisky! Whisky! Ja. Och med de vackra orden så tror jag det är dags att vi kör en till låt. Eller vad säger ni? Ja! Ja, vad ska vi ta som nästa då? Jag tror vi ska köra en låt om reggae-livet igen. Så, tror vi ska köra en låt som heter En Reggae! En Reggae! Yeah! Du är en raggare, kan du åka på en smäll?
fan är det? Hallå på jävla! Hallå då för helvete! Satan! Kall igen och kall i på stryken och förbannade idioten! Thank you, mina kära kukshugare. Ja, det var jättetrevligt. Ska jag ta med en liten... Ta med en liten hutt. Ja, har vi gillat vimpeln. Vi har dammat av den. Mycket fin vimpel från det Medusa Tors. Ja. Ja. Jag får ta någon klassiker. Så jag tror vi ska köra som nästa låt. Någonting som jag kallar för ett handikapp. Som... Ja, det drabbar väl mest oss män. Får man väl säga. Även om någon kommer att bli lite sur i dessa klimatiska samhällstider. När man kan uppfattas som sexistisk eller misogynistisk. Varför man säger att det här kan drabba mest män. Då kommer det någon kärring där så. Ja, men jag säger som så att det är klart att det kan hända damer också. Men jag säger som så! Det här handikappet som jag talar om kan hända mest män. Och det här handikappet som jag talar om, ja, det svävar tryggt och stilla ovanför mina ögonbryn. Och det måste ju då vara ett handikapp som vi kallar för glasögonorm. Nu ska vi köra en låt som heter Glasögonorm. Utav de andra killarna när vi gick i skolan. Sicka jävla typer. Men det fanns alltid någon liten jävla som jag kunde avreagera mig på. Någon liten fintor jävla. Han var en glasögonor. Glasögonor. Jävla glasögon. När jag blev äldre var det likadant. Och på arbetsplatserna fick jag på bruden. Utav allihopa. Men det fanns alltid någon liten jävla. Som jag kunde slå på käften och hela mig. Och liten fin sorgen då. Han var en glasögonbord. Det var alltid en glasögonbord. Jävla glasögon. Hey! Jag har inte mer att få fint för det jävlar. Jag söker. Jävla glasögon.
kära mig grabben och mor. En jättestark glas och mor. Jävla glas Thank you, thank you, thank you! Era glasögonorms kukshuggare! Jaha! Har vi börjat komma in i den fasen nu när alla kommer i extas? Kanske börjar runka kuk på golvet här. Ja, ja, jag ser det. Det är en liten kukshuggare där som är runka kuken. Ja! Det är för jävla trevligt. Och vad talar om kukar? Jag tror att vi har kommit till den fasen nu när vi ska börja köra låter som, ja, de handlar bara om att runka kuk. Det är mycket trevligt tycker jag. Det är roliga här i livet. Och runka kuken. Så då ska jag berätta en massa visor om hur det går till när man runka kuken. Ja. Yeah. Sen så kan vi köra låtar om att slicka fitta. Det är också väldigt trevligt. Så kan vi ju, ja. Då har jag sagt runka och då har jag sagt slicka fitta. Vad finns det då som jag glömt? Ja, det måste ju vara knullet i knull. Så då måste vi köra lite sånger om knullet i knull. Ja, ja, runka, kuk, ja. Runka, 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 kuk. Runka, thank you! Thank you! Thank you! Tackar!